på bänken enligt rapporter därifrån. Mjällby från start, 1-0 för Djurgården alltså. Här har vi fyra gulblå in i straffområdet. I vägen för varann nästan, med målen till slut i mål. 1-0 Ängelholm. El Kabi. I den sjunde minuten så lyckas de på något sätt. Trots att de är tre där inne från början håller de ju på att klanta till det. Men till slut blir det en enkel sak för Othman El Kabir att göra sitt fjärde mål för säsongen. Och sitt andra mot Hammarby för säsongen. För sista gången den här kvällen är vi tillbaka i Ängelholm för att summera det vi har sett. Så det vi har sett, det är ju EFF vinna matchen med 1-0, målet i den sjunde minuten av El Kabir. Joakim Persson, varför är Ängelholm bättre än Hammarby som du ser det idag? Ja, bättre och bättre. Ni vann med 1-0, då är ni bättre. Ja, klart om man säger så. Nej, men första halvlek tycker jag är riktigt bra. Lite otroligt att vi inte får med oss ett 2-0-ledning. Sen möter vi ett gäng rutinerade pojkar som sätter bra tryck på oss i andra halvlek. Och vi har svårt att få fast boll och det blir väldigt baktungt. Och vi blev väl räddade av gånggången här någon gång. Men vi saknar 5-6 ordinarie spelare tycker jag. Så de andra som har kommit in här på slutet visar att vi har en bra och bred trupp. Och det var jävligt skönt med 3 poäng idag. Det såg lite trött kört ut på vissa håll och kanter. Är det planen eller spelbilden som den blev? Eller vad skyller vi på? Eller har jag fel? Nej, du har säkert rätt här. De sätter ju tryck på oss och de blir bollförande. Och som sagt, gubben där, Kennedy, är inte rolig när han kommer rätt en gång på gång. Och med de kvaliteterna han har så är det klart att vi måste ha lite marginal, lite tur med oss för att vinna en sån här match. Men i stora hela så tycker jag vi bäddar för detta i första halvlek när vi gör en riktigt, riktigt bra fotbollsmatch. Ska vi tro att er slutspurt, höstspurt har inletts här nu eller vad kan vi vänta oss av er framöver? Jag tycker att vi de senaste 8-9 matcherna har varit oerhört stabila om man ser till det här Hawaii-liret vi hade första 8 omgångarna. Så att, jag kommer inte ihåg när vi förlorade på IP. Vi förlorade inte på hela hösten förra året och vi har vunnit 3 raka här nu. Så ja, vem vet var vi hade varit om vi har spelat här hela året. Är det så enkelt? Nej, givetvis inte. Men man kan skylla på något ju. Tack ska du ha. Tack själv, hej. Joakim Persson vid gott humör naturligtvis efter 1-0 för hans Ängelholm. Och hur såg det ut då, undrar ni som har satt er framför tvn? Jo, så här såg det ut på Ängelholms IP den här kvällen. Det var en inledning fylld av halvchanser åt alla möjliga håll, men kanske framförallt åt Ängelholm. Och till slut kom det också en hel chans som El Kabir tog tillvara på efter att Karlsson satt den första nicken lite snett, men det blev ju bra ändå för Ängelholm. Sjunde minuten var vi där alltså. Och där någonstans började vi väl misstänka en ny, svängig och målrik historia de här lagen emellan. Vi har ju sett några sådana. Men icke, ja, svängig, låt vara, chansmässig. Men inte målmässigt. Som ni ser så fanns det bud både 1 och 2 gånger på ytterligare mål åt båda håll. Och det var en ganska enahanda, det framgår inte riktigt av de här bilderna, men ganska enahanda matchbild. Trots allt under långa, långa perioder där Hammarby hade mycket boll på offensiv planhalva utan att riktigt hitta in i lägena. Det var istället på de här omställningarna och kontringarna. När de väl kom, det var då också chanserna kom. Det där var det bästa läget på slutet för Soli. Får vi väl ändå säga, även om Pernos Arts var framme här. Nära mål, men dålig vinkel. Och så hade vi ju bollen i mål en gång också. Men korrekt sportviftat för offside på Haddad den gången.